Så här mycket fick jag Karl-Johan igår. Så idag tänkte jag göra Karl-Johan på mitt sätt. Alltså mycket vitlök, mycket persilja och vitvin. Och det är supergott. Det är bara att följa med mig här. Och när den blir ungefär så här så in med Karl-Johan. Och rör om dem. Och du häller ingen vin eller nej, ingen vitvin eller rosé än, utan du saltar det först. Låt det liksom brynna dem så här kort, att de suger i sig lite vitlök och smör och salt i sig. Och sen peppar du. Lite lagom sådär. Och sen röra ihop dem. Så när du har fått ungefär sådär salt, peppar, smör, vitlök och svamp, jobba ihop väl. Så in med rosé. Jag har tyvärr ingen vitvin. Jag brukar använda vitvin, men det ska funka bra. Sen låt det jobba en stund. Det blir så sjukt gott. Så låt det sjuda en stund med lite läkare värme. Avsluta med persilja. Så här. Åh, supergott! Jag lovar det, att det är så gott.